British Prime Minister Keir Starmer has rejected the notion that he must choose between his allies in the United States and those in Europe. This as President-elect Trump is expected to impose tariffs on Europe and has expressed the desire to end the war in Ukraine on day one in office. Starmer is instead vowing to build bridges between both Europe and America. The idea that we must choose between our allies, that somehow we're with either America or Europe, is plain wrong. Han berömde Trump för att vara vänlig och lovade att satsa mer än någonsin på det transatlantiska bandet med USA, samtidigt som han skulle återuppbygga banden med Europa efter Brexit. Starmer verkar planera skräddarsydda fördrag med enskilda europeiska länder. Trumps topprådgivare Stephen Moore sa i förra månaden att Storbritannien borde anpassa sig till USA:s ekonomiska modell med fri företagsamhet snarare än EU:s mer socialistiska system. Moore menade att detta skulle göra den kommande administrationen mer villig att sluta ett handelsavtal med Storbritannien. Starmer erkänner för första gången att konflikten i Ukraina kan röra sig mot ett förhandlat slut på kriget, samtidigt som han insisterade på att Storbritannien kommer att stödja Ukraina så länge det behövs. To put Ukraine in the strongest possible position for negotiations so that they can secure a just and lasting peace. Under valkampanjen sa Trump att han skulle tala med både Ukrainas president Vladimir Zelensky och Rysslands president Vladimir Putin och hade som mål att få ledarna att tala med varandra. Zelensky har under de senaste veckorna antytt att han är öppen för ett eventuellt eldupphör med Ryssland. Of note as well, Starmer has insisted his right to build links with China after years of a harder stance from the previous British governments. Trump is proposing a 60% tariff on China and will likely call upon Europe and Britain to follow suit. Now, how these two rather different approaches to China will ultimately develop and interact, well, that remains to be seen. Malcolm Hudson, NTD News, London.